åhörare. Idag den 27 januari är den internationella minnesdagen för förintelsens offer. Det är det datum som koncentrationslägret Auschwitz, ett av nazisternas största koncentrations- och förintelseläger, befriades 1945. Omvärlden fick se vad 12 år av nazistiskt styre hade skapat. 50 år senare så högtidlighölls minnet av offren för förintelsens för första gången i Sverige. Sedan 1999 har den 27 januari varit en nationell minnesdag, och från 2005 har Förenta Nationerna deklarerat dagen som en internationell minnesdag över förintelsens offer. Den manifestation som vi har samlats till här och deltar i speglar, som i all sin obegriplighet och avskyvärdhet, en verklig händelse. Det är alltså 67 år sedan portarna i förintelselägret Auschwitz-Birkenau öppnades, och det som fortfarande var vid liv kunde befrias. Den syn som mötte befriarna kan vi aldrig förstå fullt ut. Men vi kan med både förnuft och känsla förstå att detta har hänt. Det är, som jag sa, en verklig händelse. Vi kan också förstå att det aldrig får hända igen. Att vi ska vårda minnet av förintelsen och dess offer är en självklarhet för många av oss. Inte lika ofta talar man om varför det är så viktigt att minnas och hur det minnet kan hjälpa oss att möta intolerans i dagens samhälle. För att göra förintelsen till även de unga generationernas angelägenhet måste vi lyfta frågan varför. Det är idag vi hedrar förintelsens offer. Men det är också en dag när vi visar att vi aldrig kommer att acceptera intolerans, främlingsfientlighet, rasism och antisemitism, utan bekämpa det varhelst den dyker upp. Låt oss vara överens om att vi aldrig mer ska bygga murar mellan människor, aldrig mer tillåta att våldets ideologier får slå rot i våra sinnen, aldrig mer se varandra som annat än det vi är, nämligen människor. Det är alltså av respekt för människovärdet, det unika värde hos varje människa, även vårt eget, vi idag ska minnas alla dessa människor och hedra minnet av dem. Borås stad deltar i den internationella minnesdagen för att hedra förintelsens offer. Vi gör det av respekt och deltagande. Även om vi som inte drabbades har historien visat att det otänkbara inte är otänkbart. Som en del av den levande demokratin är det allas vår skyldighet att delta och tydligt markera: det får aldrig hända igen.